Så där, det är lördag, lastbilen är tvättad och grann. Jag skulle bara spola lite enkelt, byta fälgar. Det blir aldrig så. Det blir alltid mycket mer. Men det känns jävligt bra när det är klart. Nu hoppas jag att det håller sig några timmar imorgon i alla fall. Ska sticka tidigt. Ska ringa han jag har släpen hos. Och se om jag kan få sticka in och låna hans tvätthall. Och tvätta bakdörrarna. De är så jävla gula. Och jag har fått medel från Autodude. Dragon Breath. Det var något... Jag kommer inte ihåg märket, men Dragon Breath på Autodude sökte. Jag tog lite på liften innan, tog bort jävligt mycket fläckar, såna gula fläckar, rostfläckar, flygrostfläckar. Så jävla nice. Så jag tänkte om jag, Elin ska jobba imorgon på morgonen. Jag tänkte om jag sticker på morgonen samtidigt som henne, lägger en halvtimme på bakdörrarna. Och sen så bara, för jag får köra 9 timmar och 50 minuter härifrån, men så tar jag lite bitar ut då och så här, så att jag får kanske köra 9,5 timme, så jag kommer kanske bara till Tönnebro kanske. Ja, Tönnebro börjar komma till imorgon. Och så ska jag till Luleå sen, lossa på måndag, jag är där i Luleå. Så det blir jävligt bra. Och sen Honningsvåg då, så att ja, taggad som fan. Men hoppas jag kan få fixat bakdörren, för som det verkar så kommer jag få ha den här lilla släpen. Förhoppningsvis är det ofta. Om inte annars ska be om faran ofta. För när vi kör Finnmark så är det ofta att man har en liten släp. Det är inte så lämpligt med en lång släp där uppe. Man kan absolut köra med lång släp. Det är flera som gör det. Men ofta så blir det mycket köra. Och då vill du inte dra med den överallt. Utan då får du lämna långsläpen och köra med bara bilen. Har du lillsläp med dig så kan du bara ta med överallt. Du behöver aldrig tänka på det. Så jag tror det är en av de stora anledningarna varför vi har en liten släp efter när vi kör så långt. Även om det kan vara att man inte får med så mycket gods, men... Så nu var vi väl 2 bilar som skulle upp. En som ska på södra delen mot Tromsö och uppåt. Och så ska jag då ha Alta Hammerfest, Honningsvåg, Båtsfjord, Vadsö, Tana. Så att det blir jävligt fett. Riktigt jävla fett. Men återigen, kan jag ringa Gunnar som han heter där, gamla Skottorps åkeri. Se om jag kan få låna... Backa in lilla rumpan på släpen och spola av den och lägga på lite kem och grejer lite där. Se om det blir bra, för jag kan inte ta med släpen hemma. Det är lite joxigt. Man kan komma med lastbil och bara det är lite joxigt. För att inte köra ner halva jävla skogen på svärfar. Så att, men det är lördagens bravad. Fixat och grejat med det, tvättat, lastbilen står på ström. Aldrig fel att ladda lite, även fast den är helt ny. Men underhållsladdning är alltid bra, kan jag tycka. Här är dubbla startbatteri på denna. Så att även om batteriet tar slut så får jag ändå igång den. Så det är riktigt jävla bra. Men batterier behövs underhållas. Ladda. Ta hand om grejerna. Det är ändå nytt. Man är lika bra att vårda det just. Nu ska jag gå in och knäcka en bärs. Laga ett matlåda och spela ett tv-spel. Jocke har ringt och smsat. Kan vi inte spela tv-spel idag? Jo, det ska vi, Jocke. Jag är på väg nu. När du ser detta så kommer du flina. Men jag är på väg, Jocke. Och jag har bilen med mig. Men det tar vi i chatten. Så att sambo fritt fram till klockan 20:00 ikväll. Klockan är, jag har ingen klocka på mig, 14-ish. Så att let's fucking go. Nu kör vi. Fan, vi är, ja, den vill säga minus, men det måste vara en 2-3 minus. Det är sådär ruggigt kallt, det är inte 20-25 minus kallt så man bara liksom går ut och men det är lugnt. Nu är det sådär ända in i margen, man bara jag har kopplat ihop, gått ett varv, kollat så det ser bra ut, fotat, filmat. Ja, du vet hur det är, det var den här memen om en meme.
De har det här girl, nej, astronaut went to moon, took one picture, girl went to bathroom, took 300 pictures, och truck driver stopped for parking and took 1000 pictures. Något sånt, jag ska se om jag hittar den och lägger in den, för det är faktiskt rätt roligt faktiskt. Typ så är det ju, för att när det väl är rent så får man ju passa på att ta lite bilder och för eviga detta fina, denna, detta, inte detta, utan denna fina stunden. För det är trots allt en fin stund. Ja, idag är det bara trucking. Truckingskjortan på, tack svärmor. Tack svärfar, jättefin, sitter jättegott i er. Känns så lite snidig faktiskt. Och det får man ju faktiskt göra när man bara ska mysa idag. Se om jag kan hitta något här, min sladd härva som jag råkade, den är inte en härva egentligen, utan det är egentligen en jävla ordning på den. Så skaffa en Apple Watch, säger de. Ja, ah, visst, det är coolt ju. Ja, men du måste ladda den med. Ah, ja. Det är en elbil jag har i hand på handen, eller? Det är en Tesla för 50 kronor. Jag har bäddat sängen. Nytvättade sängkläder. Så man kan ligga där gotta till sig lite. Efter en månad så blir de blir lite hårda till slut. När man har haft dem för länge, då är det ett tecken. När man har haft dem för länge, då vet man att de börjar bli stela liksom. Då tvättar man dem. Innan dess tvättar man inte dem. Så att det är som med jeans, man tvättar dem hellre en gång för lite än en gång för mycket. Brukar jag säga. Så att, men nu petar jag en växel. Och så drar vi. Let's go! My room again. You're the only thing that made me feel like this year is still worth living. I wish I didn't have to write a song about how everyone here hates me. So I'll drown in my mistakes that I can't fix. Fucking day. And I'm so sick of getting stoned in the shower. My lungs collapse and I lay there for hours, 'cause I don't wanna waste a breath on anything. The places I fly with these broken wings, and it's true that I
friends to therapy sessions, but I... Jaha, var är en vlogg utan en påse gifflar egentligen? Det är ju ASMR, vad ska man säga? Kan man få detta i sån här slow motion? Vi ska prova, vänta lite ska vi se. Jag tror det gick vägen. Det är nice. Naja, nu kör vi. Är man tillbaka i Olderfjord. Jag började här i morse och jag körde hit igår för att stopp på fjället ut mot Honningsvåg. Kollegan stod där ute i några vägbom och väntade och grejade och han fick köra dit i kolonnkörning och grejer. Men så jag stannade, jag skulle hålla rast här igår och sen så bara sprang tiden iväg så att jag blev här. Fick timmarna här och sen så stack jag klockan 5 i morse. Men nu är jag tillbaka här igen för jag har några pallar kvar i släpen som är där. Så ska jag vara i bilen och sen så ska jag hålla en kvart och käka en matlåda. Och sen så ska vi till Tana, Vadsö, Båtsfjord. Men jag får se hur mycket jag hinner idag och hur långt jag kommer idag. Ingen aning, jag ska ner mot Laxälv, Karasjok och sen så ska jag mot Tana på det hållet sen där. Så att det blir jävligt ballt. Men jag tänkte medan jag drar över de här pallarna här och håller lite käk. Eller håll lite rast. Så ska ni få se hur det ser ut i morse när jag brände till Honningsvåg. Lossade där och sen vinglade hela vägen tillbaka hit igen. Så att jag drar över de pallarna och så får ni njuta av det. Om man kan njuta av det, vi får se vad ni tycker. Så att, men vi ses senare. Hej. My soul is yours, I finally clear it. And all my scars, I finally heal it. I got a heart that keeps on beating. All for you, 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 you. It's all for you. Så där, lossning i Honningsvåg, svinballt, svinkallt. Det var storm i Olderfjorden igår. Eller storm ut till Honningsvåg, så jag stannade i Olderfjorden. Så jag körde ut i morse, lite lugnare. Det var väl 15-17 sekundmeter igår. Och idag var det 4. Så att, men jag ska fortsätta lossa, så hörs vi sen. Hej! We'll be right back.
Visst var det coolt? Riktigt jävla nice alltså. Mellanåt såg man fan inte vägen. Det bara fög igen och så var det helt vitt. Så fick man köra efter pinnarna. Man bara pff, jävlar. Så man kan inte köra fort. Till alla som kör svinfort, hatten av till er. Jag är en fegis, eller vad man ska säga. Men nej, jag tycker detta är så jävla roligt. Dock så höll jag på att fastna när jag skulle köra ifrån stället. Jag var då så ordningsvåg där skulle ut. Så de plogat igen vägen, så fick jag stoppa i backen. Och jag bara nej. Och han maskinisten, han bara, du får köra ett annat håll. Jag bara, är du go eller? Det går ju för fan inte ju. Ja visst, man kanske inte är den artigaste i de lägena kanske, men jag fick förmedla det jag ville i alla fall. Och han slog inte ihjäl mig, så att, men ja, jag fick kasta lite grus för de här jävla sandlådorna. Och sen så var jag på rull igen. Ut av böjen och sen så, ja, ser det. Jag har sett så här, hur det såg ut. Så nu ska jag spisa min hemmalöda matlåda här. Ris och kyckling. Det är bara lite träning man ska haft med. Så han har varit en biffa jävel, men det är man inte. Det är för gott med chips och bär, helt enkelt. Först ska jag satt på rast. Så jag ska spisa detta. Och sen så rullar vi mot Laxälvor och Tana. Så blir det skitcoolt. Så vi ser vad denna dagen har. Jag bjuder med efter detta. Så att... so far, so good. Let's go! Jag har tagit mig till Båtsfjord. Vänta, vi måste ha en cool bild här ju. Kolla här. Det blåser som fan. Riktigt jävla nice. Aldrig varit här innan och det var något fjäll. Och sen Båtsfjordsfjället. Riktigt coolt. Det är lite läskigt ibland. För man tänker bara, fan, händer någonting här nu? Så
Ja, det tar tag innan det kommer. Det kommer lite bilar lite då och då, men det är ingen stridström så att säga. Jag står och väntar på en kund som ska komma, och så ska vi sticka och lossa lite. Och sen ska vi se hur jag ska lasta här i Båtsfjord med. Så att det blir dejligt. Riktigt jävla coolt. Mycket båtar och grejer står där ute. Och det är tydligen fiskhuvudstaden i Norge, stod det på en skylt när jag kom hit här. Så det var lite... De är inte blyga här i alla fall, men det stämmer säkert. Norrmännen har väl koll på läget. Så att, men ja. Det är jag, tre östeuropeer här. Sen så är det inte mycket mer faktiskt. Så att ja. Men ni ska väl se här, kolla här, jag ska vända kameran och så ska ni se hur jävla kul det här är. I know the story of your life. Through winter storms and summer skies. There was a time when you were young and free. So let's go back to the beaches where I always make you laugh. God morgon, det är fredag och jag är norr om Rovaniemi här i Finland. Och här är något som heter Santa Claus Village. Det går här inne, så jävla coolt, nu ska vi se.
lördag. Klockan är 5:30 eller någonting. Och jag står i Umeå. Ska hålla 24 timmar. Och sen imorgon så ska jag sticka till, jag har fått 24 timmar och så ska jag sticka söderut. Lasta ännu mer. Jag har lastat idag norr om Umeå och så ska jag lasta i Långviksmon. Och sen mingla mot Göteborg och Hornbæk i Danmark. Så det blir jävligt bra. Och det, jag börjar i norr om Rovaniemi idag som ni har sett redan. Men det tål ju upprepas. Lite coolt ändå. Från 9 timmar kom jag hit. Det kan jag inte komma en liten bit till. Men jag kände bara stå i skogen och hålla 24 timmar. Det ger ingenting. Nu står jag på Västerslätt. Kan duscha, gå på toaletten. Jag har inte handlat. Skulle jag vilja beställa Fedora, då hittar han hit. Jag kan inte skicka någon Fedora-kille 2 mil utanför stan i skogen där. Bara, jag lovar, jag ska inte mörda dig. Men kom gärna hit med maten. Så att det fick bli här. Så att, ja. Jag avslutar denna vloggen här och tar vid när jag är på rull igen. Och så får det bli nästa veckas vlogg. Jag ska ju som sagt lossa lite grejer och sånt. Så får vi se om det blir någonting där. Någon liten kanske. Denna blir inte jättelång heller. Men lite lagom så att tittarvänlig känner jag. Hoppas ni är nöjda. Och det är så här, jag har fixat en karikatyrbild. Och jag tänkte fan om man ska göra något roligt med den. Jag fick ett tips av en kompis, Robin. Att jag skulle göra något roligt med den. Jag tänkte bara den för att det var ballt. Men Robin bara, du ska göra merch. Tröjor eller något sånt här. Så att, men jag lägger upp bilden här efteråt. Och så får ni väl skriva i kommentarerna eller något sånt om ni tyckte det var ballt. Om det skulle vara någonting, jag vet inte. Det är ju lite töntigt egentligen. Men jag tyckte det var en rolig grej. Så att ni får väl se. Det är väl inte hela världen. Ja. Nej. Nog snackat. Nu ska jag hoppa in i hytten igen. Det är lite ruggigt. Det syns inte. Det är lite ruggigt ändå. Alltså, så att. In i värmen. Och fixa till detta. Och så önskar jag en god kväll. Och en ännu bättre helg. Så ses vi nästa vecka. Ha det bäst. Hej.